Jag tror ingen av oss har undgått nyheten om den gravida kvinnan som blev rånad ikväll mellan Tensta och Rinkeby. Jag vill börja med att säga till henne att våra tankar går ut till dig och jag hoppas att du mår bra. Och jag önskar att du kontaktar mig så kan vi ersätta dig. Vi från förorten tillsammans kommer ersätta dig med de saker som de har tagit från dig, de här ungdomarna. Och sen vill jag säga till de här ungdomarna helt ärligt. Vad är det ni håller på med? Det är inte så att ni tjänar pengar på det här. Ni förstör folks liv. Ni skrämmer gravida kvinnor. Ni gör saker och ting som ingen innan er har gjort. Alltså vi har aldrig hört om det här i unga dagar att folk går och rånar gravida kvinnor. Att ens råna folk är helt fel. Men jag har tagit det till den yttersta gränsen. Jag förstår inte hur folk resonerar nu för tiden, helt ärligt. Även de största kriminella i förorterna, de som styr orterna, har inte ens respekt för det här som ni håller på med. Så jag ber att tänka till era, över era handlingar. Och jag ber även andra äldre att prata med de yngre. Och låt oss ta ett gemensamt ansvar så att såna här saker inte händer. Vi alla har systrar, vi alla har mödrar, vi alla har fruar. Jag har själv barn, jag vet hur det känns när ens barn blir skadat. Så jag ber från mitt hjärta till era hjärtan att om det här når er och når även andra som håller på det här sättet att sluta upp med det ni gör. Tack så mycket.